och som ger alla människor likvärdiga villkor oavsett graden av funktionshinder. Det är ansvar och ansvarsfullhet. Vi i vänstern är bra på att reagera mot högerförslag. Vi är faktiskt bäst på det. Vi är svenska mästare i att reagera mot dåliga högerförslag. Vi har också ett hyfsat gott anseende bland många för att vi i grunden vill någonting väl. Men många människor säger, men vi tror inte att det är möjligt. Hur ska ni lyckas komma dit? Så hörde jag en person som vände på det, som häromdagen sa, kapitalismen kanske är en fin tanke i teorin, men den funkar ju inte i praktiken. Och vi har visioner om någonting annat än att fåtalet ska styra och att klyftorna ska öka. Och vår uppgift nu är att tillsammans mejsla ut hur vi ska nå dit. Att presentera en reformagenda som gör att vi tillsammans förändrar samhället. Det är uppgiften nu, framöver, alldeles oavsett vilka poster och positioner vi för tillfället besitter, så ska vi fortsätta att förändra samhället så länge vi andas. Det är ett löfte.